Jag filmar bilens regnummer som ska vara servad för ja, den 23 i fjärde i år. Det vill säga en vecka och tre dagar sedan. Så här ser oljefiltret ut. Jag vet inte om det ska se ut så här efter en vecka riktigt. Men jag tycker att det luktar bedrägeri här.